Fel man, alltså han ska, ja. Konsumentmakt. Och vilket tema så det? Tema som vi var inne på förut. Maritimt. Ja, ja. Maritimt. Jag har köpt en grej som jag är lite osäker på. Det är... Ja, hej. Välkommen till Homeshop, Helena. Ja, hejsan Helena. Hur mår du? Mår du bra? Ja då. Vad trevligt. Jag har köpt en sak av er på er tidning. Ja. Och det är unikt fiskespö som får plats i fickan. Ja. Nu är min granntant jättearg på mig. Ja. För att jag var på väg ner och skulle ta och tvätta och då blev hon arg. Ja. För att jag hade lagt det här fiskespöet som får plats i fickan i framfickan på mina mysbyxor. Ja. Och det ser inte bra ut alls ju. Nej. Men du måste skriva med det att man inte kan ha det i framfickan på sina mysbyxor. Ja, okej. Okay. Hon blev bara arg. Ja. Hade du blivit arg om jag hade träffat på dig i tvättstugan med en hopfällbar fiskespö i mysbyxans framficka? Ja, jag hade nog undrat vad du gjorde där. Ska jag köpa ett sånt fiskespö till henne kanske som tröstpris? Nej. Nej. Men skriv med det i annonsen. Obs, lägg inte den här i framfickan på mysbyxorna. Ja. Kan du hjälpa mig med det? Ja. Och du är snäll. Är du singel? Nej. Okej. Okay. Hej då. Hej. Ja, det är Tommy. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja, det är Tommy. Telefonerar. Det var en snabbis idag. Jättebra. Ja, jättebra. Nya morgongänget på Mix Megapol Göteborg.